Hej och välkommen till kanalen. Vintertältning kan vara en fantastisk upplevelse, men det är viktigt att vara förberedd för de utmaningar som det kalla och snöiga förhållanden kan innebära. Att packa rätt utrustning kan vara skillnad mellan att njuta av en bekväm och säker vistelse i naturen och att hamna i farliga situationer. I det här avsnittet kommer vi att gå igenom vad du behöver packa med dig för att överleva i snöiga förhållanden. Första delen i det här, det rör vinterkläder. Välj varma kläder och vattentäta kläder som passar för kalla temperaturer. Det är viktigt att ha flera lager med kläder för att kunna reglera din kroppstemperatur. Så det betyder att blir det varmt eller att man arbetar hårt så tar man av sig kläder. Kanske bibehåller det yttre skiktet för att kunna motstå vindkylan. Och tvärtom då, blir det mindre aktivitet, det blir lite svalare, så ser man till att ta på sig mer av de lager av kläder man har. Tältet är viktigt. Se till att du har ett tält som är lämpligt för vinteranvändning och som kan stå emot snö och vind. Det är också bra att ha ett tält som är lätt att sätta upp och ta ned. Det säger sig nästan självt. Eftersom det kan vara svårt att arbeta med tältstänger och linor i kalla och blåsiga förhållanden. Och det är nästan det viktigaste. När man har ett tält med sig, att snabbt ha tränat på det och kunna slå upp det. Det är också en livförsäkring. Snabbt kunna komma in i skydd från vind och rusk och väder. Mat och vatten. Se till att ha tillräckligt med mat och vatten för hela din vistelse. Vattenflaskor kan lätt frysa i kalla temperaturer. Så se till att du använder en korrekt vattenflaska med kanske lite viss isolering. Eller varför inte använda helt enkelt en termos. Vatten kan man kanske smälta från snö. Visst, men maten är svårare att få tag på. Så absolut, se till att du har försett dig med mat så att du klarar det under hela vistelsen. Energi går åt mycket mer under vintern än vad det gör på sommaren. Och då kommer vi osökt in på bränsle och någon form av eldstad. Du behöver ha en pålitlig källa för värme och matlagning. Och kanske framförallt matlagning. Och har du det så får du en liten källa för faktiskt värme också. Packa med dig bränsle som är lämpligt för kalla förhållanden. Och en brännare, eller för den delen en eldstad, som är säker att använda. Att ha en källa till värme är viktigt för att överleva i snöiga förhållanden. Se till att packa med tändstickor och tändstål eller liknande för att kunna tända upp den eldstad eller grejer du har med dig för vinterbruk. Varför jag nämner det här med bränslet, och är du uppe på kalfjället kan det vara svårt att hitta bränsle att elda igång. Medan i skogen kan det vara lättare att hitta bränsle i form av träd, grenar, buskar och så vidare. Så det är viktigt att tänka på var man ska dessutom. Ljus och navigeringsverktyg. Eftersom det är mörkt, det blir mycket mörkt tidigt på vintern, så är belysning viktigt för att du ska kunna se och vara synlig för andra. Packa med en ficklampa, alternativt en pannlampa då, extra batterier och möjligtvis lysstavar. Samt en karta och en kompass för att hjälpa dig att navigera i snöiga förhållanden. Dedikerade GPSer kan också vara ett bra alternativ. Sen har man ju mobilen, givetvis.
att inte förglömma. Sen är det viktigt att ta med sig första hjälpen-kit. Ha med dig ett första hjälpen-kit som innehåller förnödenheter för att behandla allt från småsår till mer allvarliga skador. Men också viktigt då givetvis att du kan hantera de här. Det räcker inte med att ha med sig utan faktiskt kunna använda dem på sin kamrat eller på sig själv beroende på vad som händer. Verktyg är också viktigt att ha med sig av något slag. Kan vara bra. Till exempel yxa, en kniv och en tändare kan helt enkelt vara ovärderliga i en överlevnadssituation. Ta med dig verktyg som kan hjälpa dig helt enkelt att reparera din utrustning om det behövs. Som till exempel tång och ett multiverktyg. Kommunikationsverktyg. Ta med dig en telefon eller en annan kommunikationsenhet som fungerar för det område där du planerar att vandra. Det finns många ställen i fjällen till exempel där man inte har täckning. Det finns även vissa landområden i Sverige där det inte finns täckning. Så se gärna över den delen. Det är också bra att ha en nödradio av något slag om du befinner dig i ett område utan täckning. Spade. En spade kan vara mycket bra för att skotta undan snö och bygga ett vindskydd för den plats du har tänkt tälta eller gräva en snöka eller liknande. Det är också bra att ha en spade med sig om man vill gräva en grop för att göra upp eld eller för att gräva en toalett. Tänk på att det är viktigt att ha rätt typ av spade för vinterbruk. Det vill säga ett brett blad som är tillräckligt starkt för att hantera i snö och is. Så, slutligen. Tack för att ni har tittat på den här videon om vad man ska packa med sig för att överleva i snöiga förhållanden under vintertältning. Kom ihåg att det är viktigt att vara förberedd och ha med sig rätt utrustning för att kunna hantera oväntade situationer. Med dessa tips och verktyg i packningen är du redo för en säker och härlig vintertältning. Och man kan gå in djupare på respektive verktyg också, så finns ett sådant intresse så kan jag givetvis göra sådana filmer. Glöm inte att prenumerera på kanalen för att inte missa kommande avsnitt om friluftsliv och äventyr. Ha det bra till nästa gång. Hej!